När temperaturen börjar stiga som den gör nu och kommer upp till det töväder dygnet runt, solen tittar fram och det är riktigt behagligt när det inte blåser. Då är det inte utan att vårdkänslan dyker upp. Men när man promenerar omkring i trädgården så kommer vi att upptäcka, jag upptäcker det och du kommer säkert märka det också, mossa. En del får lite panik när de ser mossan och sticker raka vägen till trädgårdsbutiken köper olika mossgifter som de sprider ut över hela. Eller så investerar man i maskiner som mossrivar och så vidare som man kör omkring med för att få bort mossan. Själv tänker jag så här. Jag har redan det perfekta medel mot mossa. Gräs. Enda anledningen till att mossan växer det är att den har fått bättre förutsättningar än gräset. Oftast är det så som det är hos mig, att på våren som man märker mossan mest. Det är för att mossan sätter fart och börjar växa redan vid 5, 6, 7 grader medan gräset behöver betydligt varmare för att trivas och växa till så ordentligt. Därför, gör som jag. Avvakta. Gräset kommer att komma i kapp. Även om det ser ut som stora ytor i fulla med mossa just nu så vet jag att i juni så har gräset vuxit om mossan. Mossan växer tidigt men den växer långsamt. Gräset växer senare men växer fort. Och ser man bara till som jag, min filosofi när det gäller trädgården det är att man ska behöva göra så lite som möjligt. Och då har jag till exempel till gräsklipparen så har jag en sån här Mulcher som finfördelar gräsklippet och lämnar det på gräsmattan. Det betyder att gödslingsbehovet blir minimalt eftersom jag återför näringen till gräsmattan hela tiden. Håller på att flytta, kratta bort gräset och lägga det på komposten eller använda det som täckning i odlingarna. Vad du gör i praktiken då det är att då skördar du gräset och du måste ersätta den näring som du får bort från gräsmattan, annars tar mossan över. Om du istället lämnar gräset på gräsmattan så behöver du inte gödsla. Men tar du bort gräset så kommer du behöva gödsla, annars får mossan en fördel. Den trivs bättre där det är näringsfattigt. Den kan trivas på torra fläckar. Den kan trivas på blöta fläckar och framförallt trivs den i skuggan. Skuggan är inte mycket att göra åt, men de övriga faktorerna kan du faktiskt påverka. I en hårt packad jord så trivs mossa bättre än gräs. Därför kan du lufta gräsmattan. Du kan använda antingen en sån här gräsmatteluftare du drar efter trädgårdstraktorn eller om du har en lagom stor gräsmatta så kan du faktiskt använda en vanlig grep. Du går fram och tillbaka och luftar lite efter hand. Så mitt främsta tips när det gäller att hantera mossa i gräsmatta det är att vänta. Jag gör så att i juni och över gräsmattan har jag fortfarande mossa kvar som stör i det läget. Så då sätter jag in åtgärder. Då kan jag börja lufta eller framförallt det enklaste gödsla. Jag brukar göra så att när det regn på gång så sprider jag ut vanligt strö från hönshuset. Det är så att, det blir utspett hönsgödsel. Det är inte som koncentrerat hönsgödsel kommer att bränna gräsmattan. Men den här lite finkorniga hönsgödseln som ligger blandad med ströt är så pass utspädd att tillsammans med regnet så klarar den klarar gräset ganska bra. Av det. det viktiga är att gräset måste vara i tillväxtfasen. Att gödsla nu när bara mossan växer, det är meningslöst. utan Vänta tills gräset är i tillväxtfas, tills det blivit varmare. Så mina främsta råd när det gäller mossa i gräsmattan är 1. Vänta. Få inte panik och springa omkring och göra någonting nu. Vänta och se hur det blir. För det andra. Gräs är bästa motmedlet mot eh, mossa i gräsmattan. Får du gräset att trivas så kommer det att besegra mossan. Tro mig. Och för det tredje. Har du problem trots eh, att gräset inte kommer att prova i första hand och gödsla. Det behöver inte vara stark gödsel, men bara så pass mycket gödsel att gräset får lite extra fart. Då kommer mossan att bli besegrad förr eller senare. Sen, det är din gräsmatta. Du bestämmer hur, hur den ska se ut och jag kan bara säga att för min del, att det är lite mossa i mars. Det stör mig inte det minsta. Mossa i juni-juli, det tyder på att något är ganska lite vajset med marken i trädgården och då får man ta tur med det. Mossa är förresten precis lika skönt som gräs att ligga i. Dessutom är det skönt att gå i barfota. Tack för att du har sett den här filmen. Det får du en sån av mig. Och vill du följa livet här på gården under våren och kanske till och med under åren så prenumerera på den här kanalen. Ha det jättebra så syns vi snart igen.